på. Så, jättetack för att ni har varit med oss idag. Det har varit en extremt intensiv dag, tycker jag. Jättemycket spännande diskussioner har det varit. Vi har varit på både molnfri höjd med de strategiska politiska diskussionerna, och vi har också varit nere väldigt mycket i praktiken. Så. Och bara jättekort från varje pass, så kan man väl säga så att man börjar med den stora frågan, det här med AI som möjliggör framtidens samhälle. Liksom, kan det vara så att AI faktiskt har den betydelsen? Och där tycker jag faktiskt att ni alla har svarat ja på den frågan. Det rungande ja för att AI har en stor, viktig betydelse. Så. Vi började dagen med att titta på de här svenska bolagen som utmanas ganska hårt nu av både konkurrensen och behöver göra någonting. Och där både ICA och Apoteket och Ericsson sa att nej, men nu rustar vi. Några var lite mer startgropen och andra har kommit långt och börjat kunna visa reella effekter också. Så att där kommer det säkert hända ganska mycket framåt för att de ska bygga sin nästa generations affär. Så. Sen vandrar vi vidare lite upp till Sverigenivån och funderar kring AI liksom som motor för tillväxt, men också för framtidens välfärd. Och där fick vi också höra lite mer både från regeringskansliet och för handelskammaren kring hur ser man på frågorna på den här nivån. Och där tyckte jag, det jag tog med mig mest var en person i publiken som sa så här, men vi måste ju ha en vision. Hur ser planen ut? Hur får vi in det här? Det är kanske det här som är framtida strategin helt enkelt. Jag tänkte bara så att det här är någon liten del av digitaliseringen, del i bostadspolitik, utan faktiskt någonting väldigt mycket, mycket större än så. Ja, och sen så gick vi vidare på det tredje passet. Jag behöver AI-kompetens nu. Och där tyckte jag att vi kunde konstatera att man kanske inte kan prata om AI-kompetens som liksom någonting enskilt, utan att det är ju liksom olika typer av IT-kompetens. Men också kanske inom humaniora eller de samhällsvetenskapliga områdena. Alltså en breddad kompetens. Och där vi också fick höra personer från KTH, Jan Gulliksen, och som berättade lite grann om hur det här kan påverka universitetsvärlden och att man ska kunna få en utbildningsväsendet kan få en ny roll kring att kompetensutveckla personer som redan befinner sig i arbetslivet, bland annat ledare. Och sen nu det sista som vi precis har lyssnat på. Där tycker jag också att det krävs att vi verkligen växlar upp. Politiker och beslutsfattare, näringslivet måste verkligen börja ta den här frågan på allvar. Vi som befolkning kanske behöver bli både lite mer delaktiga, men också ha en större acceptans för att det här är en förändring som vi behöver göra, så att vi har en planet att leva på i framtiden. Vad bra. Men då tackar vi för idag, och jättetack. Det har varit en väldigt rolig och inspirerande dag. Tack så mycket. Tack.